Jaha, vad gör du idag? Är du i Norge eller vart är du någonstans? Ja, nej, jag sitter hemma i karantän nu då, så ja, man, det är ju nästan lockdown, men inte helt. Men jag var ju resa då till Lettland förra veckan och filma till den här Netflix-serien som Jonas Åklund gör med Bill Skarsgård där. Okej. Ja, den Clark, om du vet vad den Netflix-serien är. Vad hette serien, sa du? Clark. Jaha, okej. Ja. Ja. Den handlar om det här Stockholmssyndromet, han killen, han svenska gangstern på 70-talet som ja, han fick ju så många så här fripass från vården, kriminalvården och allt sånt där konstigt. Det var väl Stockholmssyndromet de kallade det. Det var hans händelserna kring den här kriminella mannen som. Clark Olofsson, helt Ja, enkelt. precis. Okej. Ja. Okay. Har jag missat, Ja. vad är det för roll du har då? Är det du som spelar Clark, eller? Nej, det är Bill Skarsgård. Okej. Ja. Nej, jag är bara en perifer så här cameo, rockstjärneroller. Okej. Ja. Så nej, det var bara några dagar, men det var jätteroligt än så länge. Jag får inte säga så mycket då innan de Nej, jag förstår. Men den ska ha premiär under nästa år, eller? Eller bör den Ja, visas på jag tror Netflix? de ska filma. Jag tror Netflix har något offentligt på det där. Jag tror det blir till nästa vinter, höst, vinter tror jag, om jag inte Okej. tidigare. Så. Okej. Ja, Ja, kul. ja. Kul. Men det var ju första gången jag fick liksom jobba med Jonas då, som liksom. Man kommer ju ihåg i så här 1984-85 man lyssnar på Battery för första gången och tänkte Satan, finns. Ja. Ja. Pratar du någonting om Bathory med Jonas? Hörru, jag det blir väl jag nej, jag får jag tycker inte jag får mig inte till att göra det då. Det tänkte det blir så töntigt. Det blir väl som alla de här, det blir väl som hela tiden. Alla vill prata om typ The Age of Pamparius med mig, typ. Så det blir väl liksom så här, att vara så här tidsmaskin och skicka han tillbaka i tid hela tiden. Det är inte Nej. alltid lika roligt. Nej. Nej. Nej, jag förstår. Här då, vad minns du starkast från inspelningen utav Dead? Alltså ja, det var jävla hektiskt att göra den skivan, för det är ju en rätt mörk skiva. Och egentligen ganska så här existentialistisk så här. Det var ju ganska utmanande att förklara vad jag ville med, varför jag ville göra den skivan. För bara kalla den Dead var liksom så där. Egentligen var mycket jobbigare respons än jag hade tänkt mig då. Men hade jag kallat den Death så hade alla sagt ja, men det är ju tufft. Men när jag sa den heter Dead, alltså tillståndet att vara, nej, alltså ja, att vara död, inte tillstånd, man säger det, alltså det är att vara död. Så kom en gång frågan, ja, vem är död? Är du död? Och liksom det var så här. Det var även frågor om de borde ringa vården om jag tänkte göra mig någonting. Det var ganska utmanande att berätta hela den historien som det egentligen är, och få liksom förklara vilka motivationer jag hade för att göra det här skivan. Och samtidigt så gjorde jag ju, så bodde jag ju, pendlade då till Göteborg och spelade in.
mellan operaföreställningar i Göteborgs stadsteater. Så jag sjöng liksom att jag är död, och på punk sätt på dagarna så sjöng jag ju då opera på kvällarna. Så det var ju, det var väl ganska intensivt får man säga. Och sen så var det ju det var faktiskt de mest essentiella låtarna, de sjöng jag ju in i januari. Över hälften av skivan blev ju faktiskt skrivet och sjungit in i januari. Så många av texterna var ju typ nästan klara, men de var inte helt, och de var ganska, de blev lite mörkare och mycket jobbigare även för mig själv då, för då hade jag en känsla att det här kommer att bli ett jobbigt år. Jag hade ju redan börjat märka att det var någon stora ändringar i världen då, kan jag säga. Men, och det var, jag kan väl säga det är kanske inte den roligaste tiden där, att gå in och berätta den här Dead-skivan och så historierna där. Det var ju också för mig ganska så här personligt viktigt att ha skrivit det här. Jag hade en känsla att det här kom att vara viktigt. Viktigare än jag hade egentligen planerat. Så började vi ju märka att det hände något där ute i världen med den här pesten, den här digerdöden som var på väg också. Ja, så jag kan säga att det kom ju på tal då lite senare på året, kanske man skulle utsätta det. Många som gjorde ju det och utsätta när man märkte att det här kan bli faktiskt på riktigt en plague liksom. Men jag var ju jätteupptagen att det var en del av hela skivans innehåll och hela titeln och allt. Det var faktiskt release datumet var ju faktiskt också ganska noggrant utvald som en del av hela skivan, det att den var utgiven på min födelsedag den 15 juni. Och det som också då var då min mamma dog när jag var 6 år på min födelsedag. Så det var handla, så allt var så jävla så nästan som en sån där Da Vinci-kod grej som jag hade satt igång här nu. Och då började typ världen och nästan skicka så här meddelande om att ja, men det är nog någon Da Vinci-kod du håller på med här. Ja, ja, men så att det var det en deprimerande upplevelse att göra den här skivan? Låter nästan så. Ja, deprimera, ja, alltså ja, det var kanske, det var väl det och det var väl mer, ja. Alltså deprimerande var det väl kanske, det var men mera försök på en sån terapeutisk väg att förklara de depressioner jag har strulat med hela mitt liv då. Så det var ju en tidsresa och gå tillbaks till gamla händelser och känslor och även då faktiskt använda dem för att hantera nya händelser och känslor som dök upp medan ja, vi gjorde den sista så här lyriska finishen på skivan då. Det var ju också ganska det var ganska bra för mig att få
få anledning att förklara mig, kan jag säga, för att berätta vad det är som har gjort Hank von Hell till den karaktären han är, kan jag säga. Så fick jag för mig att det faktiskt kunde hjälpa andra att lyssna på den då. Och det är många som har kommenterat det, att det är liksom manifestet för det här året 2020, och många har skrivit till mig i sommar och sådana efter skivan kom ut att tajmingen var groteskt bra, kan jag säga. Ja, det är sant. Ja, så det har... Men det var ganska kaotiskt och stökigt, och för mig det var det ju så här, mentalt, andligt och även då jobbmässigt, kan man säga. Mm. För jag var ganska insisterande, vi ska inte utsätta releasen, för då måste jag göra en helt annan skiva istället. Då kan det inte heta Dead, då måste den heta Cancelled liksom. Ja. Men döden kan man inte ställa in. Nej, det är sant. Det är sant. Så det var, det kostar nog mycket, så jag skulle nog inte rekommendera någon att göra detsamma. Så här konstnäriska stunt precis nu. Nej. Men det är ju extremsport det här, på riktigt liksom. Ja, det är klart att det är emotionellt dränerande med allt konstnärligt. Det är ju så någonting blir bra också. Ja. Det måste vara dränerande, tror jag, om det ska bli bra. Ja, nu ska jag bara göra barnplattor. Barnplattor? Tomter och... Ja. Jag ska göra så nya... Jag ska bli det nya... Astrid Lindgren, fast att Tengil vinner, typ. Ja, okej. Okay. Ja, jag ska berätta historien om Tengil, att han är snäll. Okej. Ja. Men har du några planer på framtida skivor från Hank von Hell? Blir nästa skiva, kommer den bli helt annorlunda? Har du några tankar redan nu? Nej, jag vet inte om jag... Det är nästan som allt är sagt nu då. Mm. Jag tänker, nu har jag sagt vad jag behöver. Nu har jag gjort det här, Egomania och Dead. Det får fan mig räcka. Jag vet inte, fan. Man vet ju inte om det är någon... Vad tror du? Ja, med tanke på att den har ju blivit relativt hyllad, så borde det finnas en fortsatt karriär för Hank von Hell, tycker jag. Ja, nu är hela rockindustrin ställd in, så det är lite så här. Nej, jag vill hellre göra barnplattor. Okej. Okay. Ja, snälla så här. Ja, snälla grejer om draker och Tengil, tror jag. Okej, okay, så Hank von Hell, så Hank von Hell är över. Han blir väl Hank von Snäll. Okej. Nej, men ärligt talat, du känner att du har slutfört Hank von Hell, eller? Ja, men alltså jag man måste ju inte lyssna på mig då. Ja, nej, men alltså det, jag känner ju att det är precis som den på den precis som man inte helt vet om man orkar liksom. Alltså det hade egentligen, så skulle jag vara jorden runt nu, som mina kollegor, som vi är ju alla typ parkerat, så alla sitter och kliar sig i huvudet liksom, ska jag göra nu? Jag
Man kan inte råna banker heller, för det finns inte cash. Jag så tänkte, fan, ska man gå in på Swedbank och säga, ja, alla sitter i ro med, och liksom, de har tagit alla mina, snott mina rockpengar. Jävlar, och det är ni står bak. Så här är ett swishnummer, swisha mig 500 spänn, annars så får ni, liksom. Så då tänker jag, fan, är det så man ska göra? För det... Mm. Man sitter ju bara där, liksom. Ja, jag förstår. Ja. Men du gjorde ju den här livestreamen där på din födelsedag på releasedagen från Ullevi. Ja. Hur skulle du beskriva den upplevelsen? Det var ju lite... Jag var ju inte medveten om den här corona, att det var... Att man inte, jag trodde jag skulle spela på Ullevi, att det skulle vara, och de sa ju det var 77 000 och kapp och grejer. Så jag trodde ju det skulle vara publik där. Mm. För mig, vet du, så är ju lockdown, det är bara något nytt namn på sättet jag lever och levt. Alltså, jag hänger inte med på vad som händer där ute i världen. Så jag bara, de ringde, nu är Ullevi, och jag tänkte, ja, fan, det blev ju fan, 77 000 ska komma, så stod jag där, vad fan. Och då berättade någon för mig att man fick inte ha publik, och jag blev jättebesviken. Jag trodde ju att det skulle vara 77 000 människor, men så var det ju bara spöken, liksom. Mm. Men den var väl inte live egentligen, den här sändningen? Nej, alltså det var ju lite fel att det var någon som kallade live. Det var inte egentligen en konsert eller i min värld så skulle det vara ett release, en release händelse liksom. Okej. Okay. Så ja. Så, men att prodda det där, jag vet inte, fan. Det är ju något helt nytt, det där streamgrejerna, hur man ska göra det och så. Det var ju egentligen ingen konsert, eller det var ju en fest. Okej. Ja. Så man hade ju börjat med det där ordet livestream och liksom. Så var det ju konsert, och så sa jag, nej, det här är ju release party liksom. Mm. Ja. Okej. Okay. Lite begrepp. Och lite, det är ju helt nya ord man har börjat använda, så det blir ju alltid lite förvirrande vad som egentligen, vad ordet betyder. Okej. Okay. Ja. Men nu då, när du har fått lite distans då till skivan, finns det någon detalj så här som stör dig på skivan som du hade velat göra om, som du hade velat gjort på ett annat sätt? Finns det någon sån musikalisk detalj eller textdetalj eller någonting med skivan som du skulle vilja ha gjort annorlunda? Nej. Okej. Okay. Du är nöjd. Konstigt, jag stör mig inte på någon grej där alls. Mm. Och det är ganska ovanligt för mig att vara, för jag brukar alltid gå och störa mig. Jag lyssnar inte så mycket på gamla skivor och sånt, för de... Jag hittar alltid sådana små irriterande detaljer, men på Dead så har jag faktiskt inte gjort det. Men det kan ju ha lite att göra med att jag har ju inte träffat fansen, jag har ju inte varit kring och gigga, så jag har inte mött liksom några, och det vanliga är ju att när man träffar sina fans och sånt, så på så här relier, på turnera, så är det de som oftast pekar ut grejer som de åsikter de har och tycker till här och där, och det är då man börjar bli liksom, få lite uppmärksamhet på, kanske, oj,
fan, det är någon som tycker det var lite att det inte var så cool eller det var det eller man får ju inte prata med någon, vet du. Så och så är det ju så att låtarna, man blir ju kanske när man spelar live så blir man mer och mer, så ändrar ju låtarna sig lite på något sätt från skivan på något sätt. Det här händer en sorts evolution då. Mm. Och det är då man börjar gå tillbaka och lyssna på skivan och tänka, fan att jag inte tänkte på det, eller vad fan, där var jag inte medveten. Men nu får man ju inte den samma feedbacken då. Så, nej. Så det är ju när man träffar liksom på backstagen med sina fans som får komma och hälsa på eller så, det är då man nästan blir mer uppmärksamma på grejer som man kan. Man kan börja gå och irritera sig över. Så. Mm.